välkomna till en ny video. Nu sitter jag i mitt rum och jag tänkte testa den här paletten. Och det är då den här från W7. Ja, och jag har testat en annan palett från W7 innan. Ja. Men jag kan länka den videon här nere eller uppe eller båda. Jag kommer ihåg. Och om ni undrar varför den här ser lite använda ut, så spelade jag in en video innan. Fast ljudet blev helt brusigt. Så jag var tvungen att spela in om den, eller vad man säger. Och den spelade in igår för att jag inte orkade spela in en ny igår heller. Så borsten är lite använd och suggorna också. Men jag ville göra den här videon då. Och ni får inte glömma att titta till slutet. För i slutet kommer jag ha en tävling. Så fortsätt kolla. Den här paletten finns det då 14 skuggor. Och de ser så här. Jag tycker de är rätt fina och jättepigmenterade. Om jag tar den där röda. Så doppar jag den lite. Så ser den ut så här. Alltså det syns inte så jättemycket i kameran. Men de är riktigt pigmenterade, tycker jag. Och dock har jag inte använt det jättemycket dyra palett och så. Och den här är också en kopia, som den andra var också. Och den här är kopia för en Anastasia palett, tror jag. Om jag hittar den kan jag lägga in en bild här någonstans. Men ja. Jag tänker då göra en rätt naturlig, eller så här med bruna färger också. För det finns rätt många fina bruna här och här. Där uppe finns det någon där. Och sen tänker jag ta en rosa här. För jag såg en som hade gjort det. Jag tror det var Kylie tror jag det var. Jag kommer inte ihåg. Men om jag hittar bilden så lägger jag in den här någonstans. Så ja. Men det första jag tänker ta är då en rätt mörk, den mörkaste skuggan. Jag tänker ta den längst ut på mitt yttersta öga, eller vad man säger. Jag tänker då ta den här och jag duttar på den. Och sen tar jag lite till för att det ska synas extra mycket. Så jag duttar tills jag känner att jag har fått så mycket som jag vill ha. Typ så. Och sen vill jag liksom inte att det ska se ut så här. Så då blandar jag ut det. Och jag använder förresten den här borsten från, som man får i paletten. För att alltså, den ser rätt bra ut. Så ser den ut. Och den andra är sån här dutta på borsten. Ja, ni fattar vad jag menar. Och det bara blandar jag ut sen. Och då är jag såna här cirkelrörelser eller vad man säger. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. En sak jag tycker är lite synd med den här paletten är att när jag duttat på så blir det väldigt mycket färg. Men sen när jag blandar ut så försvinner färgen lite nu, som ni ser. Det är rätt ljus, brunt. Men för att inte, eller för att det ska bli lite mörkare, så tar jag lite till av samma mörka färg, den. De har inga namn, så att, ja. Och då gör jag samma sak, att jag duttar på lite. Där jag duttade innan, här längst ut i ögat. Och sen blandar jag ut det igen, för att det ska bli lite mörkare och lite mer, vad säger man, typ färg eller, ja, ni fattar vad jag menar, hoppas jag. Och då gör jag mina cirkelrörelser igen. Och så bara blandar jag ut det. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading up. Jag tycker det kan vara fint att bara ha det så här. Men nu gillar jag att gå ta den här. Och sen gå under ögat, eller vad man säger. Alltså så. Det är jättesvårt att visa, men
Så nu när jag tagit under mitt öga med den här, då tar jag lite guldigt, eller vad man säger. Ja, jag tar den guldiga i alla fall, som är jättefin. Det enda som jag inte gillar med den är att den blir väldigt pudrig jämfört med de andra. Så det är ett minus. Och en sak jag ser nu, det kan vara svårt att visa, men att vissa plattor är snea, alltså ögonskuggorna, och vissa, alltså vissa är mer nedtryckta. Ja, det är jättesvårt att visa. Men när jag kollar så här så ser jag att vissa är snett nedtryckta och vissa är liksom raka och vissa är mer nedtryckta än andra. Så det var ett minus. Men alltså det, jag tycker inte det gör jättemycket. Men den guldiga tar jag i alla fall här på hela ögonlocket och jag duttar den så att man ska liksom få så mycket guld som möjligt, eller att det ska synas så mycket som möjligt. Så den duttar jag på liksom så här. Och så sen jag har duttat på den så brukar jag ta, eller så tar jag den här då. Blanda ut posten. Alltså skriv i kommentaren vad det heter, jag har ingen aning. Ja, men den tar jag i alla fall och blanda ut den skarpa linjen som blir när man trycker på skuggan från borsten, så att det inte ska bli några skarpa linjer. Alltså det går snabbt, alltså typ så. Och sen för att det ska bli lite extra, om nu jag tar av min borste, om nu inte, för det kommer typ sån här rök eller vad man säger. För att det ska bli lite så här extra i alla fall, så då vill jag ta en rosa skugga här längst in, eller ja, här. Och då tror jag att jag vill ta, jag tror jag blandar den med den. Alltså den och den. För att det ska bli fint. Eller typ, för att den tyckte jag var lite mörk. Men jag blandar i alla fall de två. Så. Och sen så försöker jag då ta den här inne. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. Och så går jag upp med den lite på ögonlocket. Så. Och bara för att det inte ska bli en sån där jätteskarp prick. Eller vad man heter. Eller vad det heter. Så tar jag den här igen. Och bara försöker blanda ut den försiktigt. Så att det inte blir, alltså att inte rosa kommer överallt. Om ni fattar vad jag menar. Och jag går lite upp mot ögonlocket då. Typ så. Så nu ska jag bara sätta på mina fransar och göra andra ögat. Och så kommer jag tillbaka. Nu har gjort andra ögat, tagit mascara och satt på fransar. Och så här blev det. Jag blev faktiskt rätt nöjd. Det blev rätt fint här med det rosa i innerögat. Eller vad man säger. Men alltså, den här paletten, jag tyckte den var riktigt bra. Den var pigmenterad. Och så, det enda var då att när man la på ögonskugga så var den jättefin och så här pigmenterad. Och sen när man blandade ut det så blev det typ fine, försvann rätt mycket. Så det var synd. Men annars tyckte jag att den var jättebra. Så ja, om jag kommer ihåg så kommer jag länka den här i beskrivningen. Annars kommer jag inte det. Och förlåt för detta ljuset, men ja. Nu kommer jag till tävlingen och det är de 20 första som prenumererar och sedan kommenterar klar i kommentarsfältet kommer jag ge en shoutout i nästa video. Så ja, glöm inte det. Men jag hoppas i alla fall att ni gillar den här videon och att ni längtar tills nästa sån här video när jag testar en annan palett. Så ja, hejdå! Close to